Lördagsfrågan är tillbaka och nu är det så att jag har valt ut de tre vanligaste frågorna jag har fått under våren, sommaren och höstens gruppträningar här på A6. Film nummer ett, hur jobbar höften? Är jag för stel? Det kommer vi reda ut här idag. Film nummer två, då kommer vi titta på hur du med samma givna fart i driven kan öka distansen. Och i film nummer tre kommer vi titta på varför och hur uppstår skruv i golfbollen. Häng med och ta med de här tipsen, ska du se att det blir jäkligt rolig golf först. I den här tredje filmen tänkte jag ta ytterligare en fråga som jag får väldigt, väldigt ofta på gruppträningarna. Och det är hur jag ska röra kroppen i baksvingen. Och det som många har svårt för är att hitta hur jag ska röra höften. Här ser man allt ifrån folk som går i sidled till att försöka rotera här. Och många har svårt att hitta rent koordinativt vad de ska göra. Många skyller också på att man är för stel och sådana här saker. Men ofta handlar det inte om det, utan det handlar om att man inte vet riktigt hur man ska göra. För att göra det här väldigt tydligt så kan jag säga att om man ser från den här vinkeln, om jag bara tar ett kliv bakåt så här, ett steg bakåt, så kommer höften att öppna upp. Och då svarar också överkroppen här med att öppna upp. Så i baksvingen så kan man likna det vid att ta ett steg bak och öppna upp på det här sättet. Genomsvingen här blir egentligen tvärtom, så att när jag tar ett steg bak med vänster, då roterar höften mot målet ditåt. Och axlarna mot målet. Så själva rörelsen skulle kunna bli egentligen baksving där, genomsving där. Så att härifrån, baksving där, genomsving där. Det här lär dig också att få rätt sekvens, alltså ordningsföljd mellan de här olika kroppssegmenten. Så att träna hemma, börja bara lugnt och sakta, första dit och känna att det här öppnar upp. Lägg till och känn hur armen här och handen jobbar. Här, dit, där. Och jag skulle rekommendera att du börjar bara med att göra det här momentet. För det här det oftast går fel. Så börja, kliv bak, här. Steg två skulle kunna vara med golfklubba här. Känna att den är golfklubban i luften. Kliver bak här. Och då ser ni hur höften har öppnat upp, axlarna har öppnat upp. Och jag får djup i golfsvingen så att klubban jobbar inåt och runt. Så att jag här i nedsvingen har gett mig tid och plats att kunna svinga golfklubban. På lite högre nivå, om du har spelat golf ett tag, så kan du kombinera de här två. Genom att du i baksving, genomsving. Då får du känna också hur kroppen jobbar bakåt och sen startar framåt. Det är lite svårare att få ihop det sen givetvis med boll också, va? Och då skulle det se ut ungefär så här, att jag kliver dit och kliver dit. För att göra det här då med boll, och det här är ganska så svårt, så skulle ju första steget kunna vara att man härifrån startar klubban gärna i luften, kliver bak och iväg. Då är det bara fokus på att få baksvingen här att jobba, det är steg ett. Steg två då, då sätter jag ihop det här med båda momenten. Jag startar på samma sätt, klubban här, baksving, genomsving där. Så jag känner hur jag får djup där och rörelse där. Ta med de här godbitarna och testa hemma. Det här är helt ofarligt. Det enda som kommer hända är att du förbättrar din rörelse så här, i din golfsving, framförallt och från höften. Så ta med det och testa det i lugn och ro, så ska du se att det här kommer bli riktigt, riktigt bra.